Thomas bor i en väldigt liten lägenhet här tillsammans med sin sambo. Och därför blir det mycket takeaway-mat och restaurangbesök. Men det tänkte jag ändra på idag, för han ska få slunga sin egna risotto. Till vardags så driver jag en PR-byrå och jag lagar väldigt sällan mat hemma. Så det blir ofta restaurangbesök och hämtmat som gäller. Jag provar det och sen så ringer du tillbaka om 5 minuter eller något sånt. Är det okej eller? Jag behöver framförallt hjälp med att få inspiration till god enkel mat att laga hemma. Idag ska Thomas få laga en svamprisotto med trädgårdstomater. Jag valde den här rätten framför allt för att det är en restaurangrätt från början, känns det som. Och hösten och svamparna börjar komma in. Och sen funkar det väldigt bra att göra ett litet kök. Kom in! Thomas? Ja, det stämmer. Filip. Ja, precis. Angenämt. Först så tänkte jag, han ser väldigt ung ut. Jag tänkte, ska den där kanacken kunna lära mig något om matlagning? Vi har ett fint kök här. Det var kompakt och fint. Ja, gjort för två. Thomas problem är väl framför allt att han tycker köket är för litet och att det inte riktigt går att laga mat där. Men det ska vi ju motbevisa. Det är inte kökets storlek som det handlar om, utan kapaciteten på människan att laga mat. Jag kommer koka med en buljong så vi sätter pö om pö hela tiden så vi får en perfekt... När riset släpper stärkelse så ska vi kunna binda den. Det är det som är hela hemligheten. Okay. Jag kommer jobba in lite parmesan i den och en klick smör. Ja. För att få den krämig. Men vi kommer till det här. Det första du måste göra det är att hacka löken. Jag tyckte han var väldigt bra för att han styrde inte och dominerade så mycket. Utan han gav tips och råd hela tiden så att jag blev mycket bättre än vad jag egentligen är. Och vill han ännu mer fin hacka, då skär man ju så också. Ja, just det. Dela en gång den, jag förstår. Och hur gör man för att inte riva sig på ett rivjärn? Det känns som det är lite inbyggd funktion att man river liksom... Man stoppar innan man river i fingrarna. Det är det som är tricket. Ja, bra. När du väl ska vända dem, ta bort pannan och så vänder du dem. Så. Sen in med löken, båda sorterna. Och vad innebär det? Smaka av med lite salt och peppar? Att man saltar lite, smakar, saltar lite. Man ser liksom vad proffsigt du rör också. Du vänder om så man med sleven där samtidigt. Jag tycker Thomas skötte sig väldigt bra i köket. Han lyssnade och tog till sig det man ville förmedla. Och det var väldigt kul. Slunga, det betyder ju liksom att man vänder. Utan, och risotto, förstår du? Så du inte frågar nu. Nej, jag förstår. Ja, men jag tänker med, eller jag tror jag förstår. Men lite som man gör med pannkakor, fast man gör för att få in luft i det. Precis. Okay. Det roligaste var definitivt att slunga risotton. För att det var ganska... Egentligen svårt, för den är så klumpig, men jag fick till snitsen bra där, så jag är lite stolt. Och Filip var ju om möjligt ännu stoltare. Du kan göra alltid i säsong med risotto. Kan kombinera med sparris, med svamp i detta fall, och kronärtskocka. Det finns oändligheter. Ja, det här är bättre än på restaurang. Helt klart. Det jag framförallt tar med mig om matlagningen idag med Filip är att... Det är ju inte så svårt trots att vi har ett litet kök. Ja, då är det dags då, Filip. Det ser bra ut. Ja, det blir snyggt med garneringen och lite ängsyra och lite svamp. Lite extra svamp och krångliga tomater eller olika sorters tomater. Andra rätter som är bra att laga på en liten yta, det är alltid rätter som sköter sig själv i ugnen eller... Vad som säger, grytor och sånt funkar utmärkt. I alla fall nu mot hösten. Men jag måste säga att du har lyckats, verkligen. Är det så? Mm. Jag tror verkligen Thomas kommer laga den här rätten igen. Han har råvarorna hemma. Jag visar honom tekniken och han behärskar den. Så jag ser inte varför han inte ska göra det. Jag är förvånad själv att det blev så bra. Jag trodde inte du skulle kunna påverka så mycket som du har gjort. Det är härligt att komma hem till människor som Thomas som tar till sig de tipsen man ger. Och han behärskade verkligen slungtekniken till risotton. Imorgon då är mitt kök tillbaka och missa inte det.